Vakna med The Voice. Vi känner oss hemma när ni kommer i banandräkter. Ja. Det är som en spelning. Ja, vi har en liten mätare när vi spelar. Om ju mer bananfolk det är på spelningen, ju bättre blir det. Har det börjat dyka upp mer och mer bananfolk på era spelningar? Det är köer med bananfolk. Bananer överallt. Hur kom det sig liksom att ni ändå befattade er med bananer? Vad gör bananen så speciell? Alltså vi börjar, det börjar bara som en rent praktisk grej. Att vi har bananer och champagne på vår rider. Okej. Okay. Champagnen håller den igång och bananerna håller den igång på ett annat sätt. Ja. Sen är det också så att bananer är den perfekta klubbmaten. Hur menar du då? Ja, så en macka eller vad som helst. Den blir sladdrig och äcklig och det är svettigt och jävligt. En banan, den har ett skydd och den håller sig fräsch hela kvällen. Precis som ni två. Yep. Du, hur länge har ni existerat som ett par? Det är inte så många kanske som känner till er i Sverige, men typ i USA är ni ju gigantiskt stora. Ja, hur länge har det varit nu? Ja, alltså, jag måste nog hitta svaret på den frågan. För jag kommer aldrig ihåg det. Vi har hållit på några år. Det är minneslucka sen ni träffades. Ja, det är typ så. Vi har hållit på några år, men vi har väl satsat mer och mer de senaste typ 2-3 åren. Åren skulle jag säga. Men är ni musikproducenter i botten eller är ni gamla DJs? Ja, DJs och musikproducenter och låtskrivare. Och ja, banankonnässörer, ja. Champagnekonnässörer. Framförallt det, okej, okay. Lite senare på kvällen. Vad är ert lyckade recept skulle ni säga? Varför har ni inte satsat på Sverige och varför är ni så gigantiska i USA? Alltså jag tror att USA, det har exploderat med dansmusik i USA och nu börjar Sverige titta lite på USA också, så att det är nog så enkelt. Okej. Okay. Men har ni valt alltså själva att inte vara och uppträda så mycket i Sverige? Jag såg er på Summerburst i Göteborg. Alltså det är bland det bästa jag någonsin har sett. Ni var helt fantastiska, vill jag bara säga. Ja, men det har inte funnits jättemycket ställen heller i Sverige. Nej. Det är så enkelt. Det är så enkelt. Nu händer det. Ja, senaste året så händer det mer och mer. Mm. Om ni säger att det stod bananer och champagne på er rider förr i tiden, vad står det idag? Bananer och champagne. Vi är väldigt enkla. Den är avskalad. Vi är lite diva, men inte så mycket. Ja, det enda är att kommer inga bananer så kör vi ett deep house set. Hela setet. 2 timmar, långsamt, mjukt. Ja. Var det så att det skapades kravaller i USA inför någon turné som ni begav er ut på? Eller ett gig så att säga? Ja, i Los Angeles. Kan ni berätta lite om det? Ja, alltså vi skulle spela på Avalon som ligger mitt i Hollywood. Och ja, det hade gått ut att alla biljetter var slutsålda och sen skulle de släppa några biljetter i dörren först till kvarn. Och var det kanske vid 7-8 på kvällen så var det flera tusen utanför som inte kom in och de började släppa in och sen var det bara mer och mer folk så att det kaos. Och vi bodde på hotellet bredvid så vi kunde ju stå på vår balkong och bara kika vad är det som händer. Vad hände där nere? Men fick att de ska uppträda där nere? Polishelikoptern drar in och bara, vad är det här för någonting? Varför har de plastsköldar för? Så det blev hela grejen. Ja, det var helikopter, det var liksom, de spärjade av alla gator och allting. Och vi 9 svarade så här, det blir ingen spelning, ni får inte köra. Va? Är det sant? Det gick inte att köra, det var för mycket kaos. Ja. Men har ni groupies? Fire Marshall hade stängt ner hela det här stället. Har ni groupies och sånt också då? I banankostym. Ja, såklart. Vi är era groupies just nu, as we speak. Snack om att man har skyddsdräkt på sig. Live, vi kan